Jag tänkte eftersom jag har tråkigt här hemma idag och ingen sol direkt, så tänkte jag sticker iväg en stund här. Varför ska jag sitta här hemma och uggla efter att ha tappat döda möss och fått igång pannan igen? Så kan jag väl vara förtjänt att vara här från igen. Ska jag mössa på mig? Nej, jag har min luva. Jag vet inte riktigt vad jag ska åka, men kanske sticker till kollegor faktiskt. Ja, men vi tar den bilen idag för att den är uppvärmd. Häng med! Älskar lukten av diesel på morgonen. Nu händer det någonting i alla fall. Ingen hemma, det är bara jag. Jag behöver bara bry mig om mig själv. Och det är så härligt. Man inte behöver tänka på någon annan än sig själv när man ska åka så här. Ingen att klä på, ingen säger det, skynda er nu, kom här nu, vi måste åka. Man kan bara klä på sig och åka precis vart man vill. Och det är härligt. Det gillar vi. Underbart. Fan, vi kollar här. Fan, det börjar ju snöa. Får inte snöa nu. Vinden ska ju gå över nu. Precis som. Vi ser om vi kan hitta pappa. Okej, vem av er har beställt snö över Göteborg? Eller kollar er. Jag har inte beställt det, det måste vara någon annan. Ta bort skiten omedelbart, jag vill inte ha skiten. Oh, det vita helvetet. Ja, nu har jag shoppat färdigt på Jula. Köpt lite grejer på Willys. Nu åker vi till Ikea och käkar lunch. Man kanske inte ska dra all över en kant, men jag körde precis efter en bulgarisk bil. En Audi, en silvrig Audi. Jag undrar om det är tiggare. Kamma. Eller vanliga medborgare från Bulgarien. Det vet man inte. Väldigt mycket köttfärssås man fick idag. Och så fattar jag att de lägger alltid de där grässtråna på, eller vad är det för skit? Jag menar, inte på pasta, så det var sallad eller någonting istället. Men vi käkar och sen så får vi nog åka hem igen för att vi måste hämta paket igen. Det är något fel på det här. För nu har jag ätit detta och är proppmätt. Fick inte ens ner allt. Jag har ätit, men inte hela den. Så jag är gottesugen. Fan, är det möjligt alltså? Det finns ju inte på kartan. Efter att ha ätit den morotskakan där. Jag känner mig äcklad, så det blir ingen godis, kan jag lova. Anledningen att jag åkte hit egentligen var att jag skulle köpa en annan musfälla, tänkte jag. Men så kom jag på det att de musfällorna har jag kanske lägger för litet bete i. Så att de kan liksom dra ut det genom ett litet hål där. Utan att den slår igen och tar den små rackan. Istället kryper de dumma jävlarna ner i en spann vatten och drunknar. Och ligger och flyter där som en uppsvälld padda. Nu skiter det, vi testar med stora istället. Nu åker vi hem. Ja, häng med. Så då var vi hemma i underbara Frillesås igen. Och lantmännen här hämtade paket bara så. Vi åker hem sen och kollar vad det är i posten hemma. Så det inte är mer paket som jag går miste om. Eller? Är det någon som blir glad när man kommer hem i alla fall? Hej, Trixie. Det är Nellisa. Ja, hej. Hej, hej. Som vanligt så hinner man precis hem innan man ska hämta nästa gäng. Eller hämta dem. Man hinner precis hem.
Nu åker jag hämta dem så får vi se vad som händer sen. Troligtvis ingenting. Man vet aldrig. Ska göra köttfärslimpa. Skål. Jonathan. Marcus. Kom nu. Marcus väntar i bilen. Jag måste få lämna den här. Nej, den fortsätter någon annan gång. Du får ta ut och visa den till dem där ute. Ja. Kom. Vad var det här? Man får inte... Hur gör man här då? Aj, Johan. Titta. Så, jag vann. Ja, du kan. Ska vi åka hem? Ja. Jag vet. Jag är jättebarnslig, men man måste leka och bejaka sitt barnasinn. Helt som fru och min 19:e bröllopsdag. Och inte för att jag glömde av det, men jag ska köpa lite blommor idag, tänkte jag. Vi hittar ju aldrig på någonting. Kommer aldrig iväg. Så att nästa år får vi ta en tur när det är 20 år. Då blir det något rejält, hoppas jag. Men nu går vi och köper blommor. Ja, det gäller ju att stödja de affärerna i Frillesås då. För att köpa blommor. Det gör jag. Så det där var fixat. Blir det bra? Det blir säkert skitbra. Ja, så är det. Precis satt in en köttfärslimpa i ugnen med bacon, västerbottenost emellan, lök. Och blandfärs 2,2 kilo. Den var så stor så jag kunde knappt rubba den. Så är det någon mer som vill komma hit och äta så kanske det räcker till dem också. Sista kvällsuppdraget. Hämta Emma. Gå in på Konsum och köpa mjölk. För man glömmer alltid någonting när man handlar. Det är konstigt med det. Jag tror jag avslutar vloggen för idag här. Trevligt att ni är med som vanligt. Imorgon har jag en grej för er. Imorgon ska jag prova en drönare som jag fått, en liten hover drone eller hover camera passport heter den. Vi ska testa den imorgon. Det är mer en inomhusgrej så. Så häng med imorgon på nya äventyr. Vi syns imorgon, sov gott, ha det bra. Tack för att ni tittar och glöm inte prenumerera för det är viktigt. Glöm inte det. Hej.